svårt att göra såna precisionsgrävningar. Ja, det är det som är problemet. Ska man väl ha såna himla nya grejer som Dick har ungefär. Ja. Han kan gräva fram en glasflaska utan att sönder. Pussas du med farmor? Så att, men någonting ska jag skaffa mig, men jag vet bara inte riktigt vad. Lea! Det vet jag inte. Hej bysbrä. Kan du säga någonting? Jag hoppas att det ska komma lite bra erbjudanden under vintern. Pokar du på videon? Vad sa du? Okej. Det är den där hon är ute efter. Sommarstånd. Jag får ta kort nu snabbt. Ja, men jag filmar. Jaha.